Pratar du svenska? Ja. Vänta, var det du som var inne på, var det du som var inne på min stream? När var det? Tidigare idag. Jag tror det. Vad heter du på YouTube? Ja, jag har ingen. Nu har du så här ett konto bara. Nej. Har du skrivit i min chatt? Ja. Ja, jag är Axel Loll på YouTube. Chilla, jag är live och sen har han skrivit i min chatt. Det gick fort. Chilla hon är hennes minne, hej. Tja hörni. Tjena. Vad är det? Hallå? Hallå? Tja. Vad vill du? Spela med dig. Drog ni ju? Ja. Vilken dissare. Aj, jag mår bra. Varför drog du? Ja, fan, det är bara en axel. Du kallar mig klister. Alltså, ja, du hörde inte vad jag sa. Jo. Nej, så det mår bra. Jag mår också bra. Men varför kan inte jag ju... Vänta. Knockan. Hallå. Jag vet. Man får inte... Ingen länkar kanaler. Ingen får länka någon kanal i min chat. Länka ingen kanal i min chat. Kan du köpa då? Jag vet inte, du på... Yes. Eller... Marabou Japp om det finns, annars Marabou i Oreo. Fettiga stora. Okej? Okay. Men det brukar vara lite så här. Ja, ska vi köra skåd eller ett kreativ? Skåd. Jo. Det är såhär att jag vill inte ha Axel, så många måndag. Axel, du måste levla. På måndag. Yeah. På måndag är det nya season. Va? Jo. På måndag? Mhm. Fuck, jag kommer inte få 100 överskinnet på något av mina konton. Alltså jag kommer ha råd med nästa battle pass, så det är chill. Jag tror det är måndag. Nej, jag ska köra med de här. Men jag... Den om det är någon som förstör så är ingen bra om med mod. Det är jag inte om du är en sån. Det är Axel kompis. Tror du att han är bra då? Jag vet inte. Jo. Tror du? Länkade de sin YouTube-kanalen eller i chatten? Nej, det är inte.
Han sa det bara. Han frågade hur man gjorde. Och du sa att han inte fick göra det. Ja, men ta vad det behöver. Var ska vi landa? Kanske jag håller. Kan du inte ta typ mamma? Då betalar jag. Oh, hallå. Holy, holy. Holy. Vad snackar han här med av oss? Ja, det gör han. Ja, du vet, jag mår jättedåligt. Mår imorgon. Vilken dag har vi idrott? Jag vet inte. Jag ska kolla. Eller jag kan inte säga det i chatten. Va? Jag tror vi själva är. Jag kan spela med dig senare om det går. Nej, eller va? Va? Med vem? Malcolm. Det finns det ju de där mattorna kan vajta. Va? Hur gammal är din låtsasbrorsa? Vad sa du? Hur gammal nej, är din maror. Hur gammal är din låtsasbrorsa? Vilken text jag får hända? Vad sa du? Är det din låtsasbrorsa som sitter och pratar? Ja. Hur gammal är han? Precis. Malcolm, hur gammal är du? Är du fem eller sex? Fem. Nej, sex. Är du sex? Ja, sex. Har du sex? Axel, kom, det är marauder så här. Kan du inte döda några nu? Jo, men jag har ju knappt mamma till någonting. Men kom till mig då. Vänta, de har inte sett mig, de har inte sett mig. Nej, vad bra. De pejser iväg. När du köper, de har sura nappar. Vart är de? De har pejsat. Nice. Jag kör Express. Vänta, det är någon här. Det är en riktig gamer här. Ja, bra då. Nej, vänta, jag vet inte. Trotan var så bra. Hörrni, ni har köksplörs här. Ja, jag kommer. Och sen har jag minis här också, så du får inte kasta. Jag har minis. Men till han, Benny. Benny? Vad heter grabben? Jag vet inte. Vad heter jag du? Heter Benny. Benny. Nu kommer han. Jag fick inte. Nu kommer han tillbaka. Vilka är? Vart är de? Och de är här. Men de kommer inte mot oss. Jo, det gör de. Ja, de ser dig, eller? Jag håller köksplash. Men vi tar den, vi tar den. Han droppar det. Jag håller stintis. Vad gör du? Kan ni ta en sån här? Va? Någon är väl. Ta en sån. Ni är inte fullt, ni kan få en köksplash. Va? Ni är inte fullt i HP, ni får en köksplash. Men hur många har du? Tre. Men, nej, jag har dem. Nej, behåll dem. Det är
10 HP, det är inte värt. Men han får ju också 10. Det är inte ens för alla. Axel, kom, det blir värt. Hallå, hör ni mig? Ja. Jo. Hej. Det är köks, Axel, dina köks. Jag har 6 stycken. Här sitter en rapport kanske. Här ligger det min, det är min. Jag kan ta något. Jag har några raketer. Om ni tar den där köksbärsen först. Hur mycket till behöver ni? En. Jag behöver en till. Här kom då, Christian. Någon är, har ni RPG-skott? Ja. Axel, ta inte den, vi tar den här istället. Det. Den här blir lite. Åt andra hållet, Christian. Thank you.
Christian. Ja. Flytta på dig. Vad är det? Det är ju kist. Nej. Nu kommer jag få en skar. Oj, jag fick en skar. Men det är ju storm. Det är ju storm, men vi är ju cirkeln. Det är ju storm på cirkeln. Ja, det är folk här. Gud, det kommer inte ha 100 år för mig att komma bort. Vänta, Axel. Jag kan loppa på. Bra, Axel. Köpa någon banan. Kungar du. Sjung med alltså. I'm a black doctor. Det är folk här uppe. De har grapplern. Där. Jag vet inte. Vänta, det är en fullskott som glider in. Nej, de launchade igen. De blev knockade. Va? Oh, shit. Vänta, vi måste chilla in Ben. Du är kungen. Ja. Yeah. Ja, du är kung också, men det är en enemy shot. Yeah. Du är också kung. Shagan där 26. Vänta, det är en skott här, Axel. Axel. Jag tänker att de har. Det är en här. Ja, det är folk på den här sidan också. Vi tar. Akta grenade. Fem. I också går ni. Vänta, vi är inte i cirkeln. Bra! Någon klippa, någon klippa. Någon klippa den här. Någon klippa den där. Det
crackade han på mig. Där, jag följer. Vad fan? Kan någon klippa det där? Jag har sett den där sniper, jag satt den rätt i huvudet. Det är bra också. Fett extra. Dåligt. Någon har mer raketer eller? Hörrni, vi kan ta Chuck Bash, Christian. Ja. Jag har raketer. Vänta, det är folk över oss. De här verkar inte för dåliga. Det är en på supply drop. Vänta, det är folk bakom oss, jag blev ju snajt. Jag har, vi launchar, ja. Kom, jag har en launch. Launcha. Måste öppna på berget. En rakt i fest igen. Ja, där också. Hey, skjut där. Åh oh, nej, jag når man. Det är någon på väg upp. Jag vet. Det är 30. Det är 50. Aj! Jag är död, Christian. Ja. Jag kommer ner till er. Han grapplade killen och crackade, tror jag. Jag crackade. Nej, han kommer inte se mig. Nej, vänta, jag hänger av. Han är cracked. Stormen. Han finns ju mig, bakom! Men jag är, det är storm. Det vill jag. Jag är monster. Många stund tar du på din egen kanal. Nej, åh nej. Nej, jag är död. Killa, jag kommer. Hallå. Tjena. Det är jag mot två, tror jag. Nej, vänta, det är en mot en.
ska vara tillsammans. Grabben där hade 15 gigs. Han har svett. Skulle någon mer köra eller? Jag tror inte. Går. Ska vi fortsätta med... Hallå, vi kör challenge just då. Vad finns det för challenges då? Men kolla vad du måste göra för några challenges. Jag orkar inte. Kärlek till dig. Ja, mannen, tack. Kärlek till dig också. Ska vi droppa Holy igen eller? Holy, Holy, Holy. Ja, okej. Benny! Du kunde säga att du är känd. Lägga in den. Va? Så du, skulle du kunna säga Christian att du är känd? Känd? Ja. Men du följer på Instagram? Ja, eller något sånt. Nej, så jag har inte jättemånga. Jag ska inte heller säga att du är känd. Hur många följer du på Instagram? Jag tror att det är 100 någonting. Nej, jag tror inte 140 tror jag. Eller 200. Jag kommer inte ihåg. Tror jag 500. Hallå? Hallå? Jag tror det var eran stream jag kollade på. Någon av eran stream. Jag har 460. Jag är live nu. Jag kollade på Agal stream tror jag. Ja, vi kör full skåd efter. Vem är Smickers som heter? Jag kan lämna alltså. Jag har det från honom. Det har vi inte. Det där är redan med. Jag vet, jag har inte gjort det. Jag fick en copyright för att du spelade av mig låten igår. Fan. Jo, jag för att det... Ja, men det är ju fortfarande copyright för jag äger upp till musik. Nej, ju Fortnite är det. Nej. Jo, de har ju samarbete. Jag har mina musik. Men han som... Vill någon byta Fortnite-konto? Vart är helikoptern då? Vill du byta konto? Nej, är det sjuk i rummet eller? Klart jag inte vill. Eller Valve-skin. Valve-skin. Många. Och skriver såna kommentarer, det tycker jag inte om. Jag kör upp du, jag landar i helikoptern. Kommer du? Ja, kör upp. Nej. Kan du stänga av ljudet? Jag ska kolla på ljudet. Axel, vänta, jag ska också börja. Vänta, jag ska lite ljusa. Jag måste se på att jag var... Jag mutar grabben. Det är det du gjorde igår. Lyssna på Youtube, fick jag ändå lite grann. Axel, vi ska få datorerna på... På tisdag tror jag. Jag tror du. Va? Nej, jag har ingen aning. Men det är därför jag frågar. Vad tror du? Nej, jag har ingen aning tror jag. Det är köksbörs. Jag behöver inte. Bernie. Benny? Ja? Yeah. Jag skulle bara höra om du hade micken på. Ja. Yeah.
Jag har det som att du inte har det. Ni kompisar på riktigt. Men jag brukar vara tyst hela tiden när jag spelar. Somebody come get her, she dance like nej, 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 vad då, Axel? Like some milk in your tea. Do you want some milk in your tea? No, I don't know things. I don't know things, so I don't like tea. I think so. Very much. I'm very good on English. Vad tycker du om pizzerian då? Jag tycker det är gott. Jag tycker det är gott. Käkar där. Va? Käkar där. Nej. Det är mer kökshög. Du får inte säga så mycket om vad vi gör. Va? Du håller på att köka. Du jag vet att det är live. Vad snackar du? Ja, du säger saker i skolan. Snacka inte så mycket om samma grej. Jag vet inte vad du säger. Snacka inte så mycket om samma grej i skolan. Men klassen får det. Det här drog Youtube-grafen. Jag vill se de här, Axel. Själv. Jag försöker träna edit. Ska du hålla på och smaka mörka, jöka, jöka? Eller jäkla? Jag gör en osynlig. Vänta, jag måste ha metallkort. Hur snabb är du på att edita på dator, Axel? Snabbare än vad du är på konsol. Då. Kontroll, vill du köra lite race? På edit? Ja. Du, jag kan du edita så liksom, om jag står så här i köket. Om jag står så här på sidan så kan du edita så här liksom upp och ner. Vänta, jag fattar inget. Alltså du ska spamma så mycket edit så inte jag ramlar ner. Ja, så man flyter. Ja. Ja. Här kommer jag. Du har inte maka på oss. Ja, vi måste maka på oss. Jag har... Nej, det sticker så här. Kom igen, brassa på lite snabbare kan du också. Tja då, Christian. Tja då. Jo. Kan du ska köra lagligt här då? Ja, det blir lite spottat. Kör upp på vägen. Så har man lite fler. Hej, det är folk här! Men chilla vintern här. Reboota! Det finns inte en själ här. Det är de, jag såg ju dem nyss. De kommer här i bil. Jag tar en. Bra,
Vänta, va? Du springer igenom väggar. Fick ni dem? Axel, kom! Axel! Jag hejer mig. Axel! Vänta, nej, det är en annan kille där. Vasa. Ja, han tar död. Jag tryckte fel knapp. Ressa mig. Tackar. Axel, håll väggen. En kilo din en skåd. Jag kommer att sticka ut. Hej man då. Men där är bort. Ja, det är det. Jag blev dinkt honom. Finns medtet eller något? Han är taggad. Kika. Det är mer här. Det är två peppar. Eller en av dem. Triple kill. Har någon medkit eller något? Jag har en med. Jag får. Stop the cap. Hur många kills har du eller? Tre. Ja, en. Hoppa i. Nej, hoppa inte i den här. Vi kör min damma. Som har svinstil. Jag måste jag bara tanka. Kör fram bilen, kör fram bilen. Snabbt. Lite. Hoppa i, hoppa i, hoppa i. Axel, Anna, vi måste ha skjutit. Killa! Nu! Titta! Vad gör du? Hoppa i. Du dör mig! Hoppa i. Bra, Axel. Du är en riktig grabb. Du tog sönder hela mitt HP. Vad sa du, Axel? Du har de som är borta här. Har någon typ mini-ammo? Jag har jättemånga. Jag har bara 17 och laddar om. Jag har 300. Står du och bråter för det? Står du upp mina minis? Christian, det är ett bakom. Det ska här. Kan jag snälla få den? Kör på det. En kardet? Gruggelig, gruggelig. Det är inte någon nice här inne då. Det är en biggie child här. Det är folk där borta. Men där. Nej, inte jag får. Jäklar vad mycket du tog. Jag hade 75 HP. Jag tror det är bildblöt det här.
Men Christian, du ska inte säga någonting. Du gjorde såhär för 10 HP för att köra in i den där tanken. Varför var du kvar? Nej. Ja, det är kitkat saker. Det är två där. Han är grapplern. De här grabbarna så. Där de launchar. Där grappler kidet kommer tillbaka. Jäklar, han är 35 vid. Oh, jag är 0 HP. Vänta, jag behöver hjälp. Shit, han har drön. Va? Han har gått igenom trödet! Kan vi köra creative? Det är roligare, vet du? Det är en hacker. En hacker? Ja. Eller så hans internet var dog. Han gått igenom trädet. Den här killen. Ja, oh, det är bra. Håll. Vad har du gjort idag då, Axel? Nej, inte mycket. Aj, det kommer bottar. Launcher. Jag har ingen launch. Nej, ni får spinna. Eller, någon tog 16 på det. Det går det. Jäkla vän. Du har 22 kills alltså. Sen en reboot. Nej. Han är dålig. Finisher honom. Nej. Han har gått igenom väggen! PUBG Creative, boxfight. Kan jag vara med? Snälla, ja det kan du. Vänta, heter du Lukas Malm? Vad heter du på Fortnite? Jorge. Vad heter du på Fortnite, Lukas? Vad heter du på Fortnite? Fortnite. Alltså på riktigt då, tyst. Men var... Axel är så jävla dyst. Vad på riktigt då? Käften. Käften. Axel. Nej, det är på skoj. Axel, byt till. Kajar. Chilla, jag ska prova adda en kille igen. Ja, men tryck ready först. Mannen, jag kan inte tycka om ready. Axel, gifta mig. Siren. Av livet. Är inte det typ 1200 skimmar eller vad? Ja, men då får du 120. Oh, jag fick den. Vänta, jag kände kika. Jag ska trycka röja dig. Nej, jag skickade en white land. Ja, jag ska trycka röja dig. Vi kör! Kreativ. Box white. Box white. Burre fight sen. Två vän box fight. Nej, vi kör alla mot alla. Nej. Eller vem får följa i så fall? Inte jag. Någon annan. Det är väl jag eller Benny eller Bengt. Va? Axel, jag pratar med dig. Ja, inte just nu. Nej, låt den bara vara. Axel! Ja. Eller vänta, hur... Vad heter han, Benny eller Bengt? Jag heter Frank eller Benny. Jag heter Benjamin. Ja, Benjamin, alltså. Ja. Han eller jag är väl solo.
Nej, vi köper alla mot alla. Här Axel, jag har en drop. Vad fan, det kör alla mot alla. Fuck. Nu är det spawn 2. Vem är jag med? Vem är man? Osman. Tja. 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 Nu kör jag. Jag gör... Vänta, är du Svett Holm? Lukas? Du blir tvitt till klick. Ja. Är du Svett? Nej. Ska se allvarligt nu, är du det eller inte? Ja. Är du bra på Fortnite? Berätta sanningen. Vem tror du var? Axel, vem tar du? Jag vet inte bra den här killen. Nej, men ta bara Malmbost. Jag vill säga att jag är sämst på edita och bygga. Kan jag köra Christian? Kör du mig? Vänta, är grabben inne eller? Nej. Då ska vi köra boxfight. Ja, två mot två tror jag. Vänta, så gör jag med Axel eller? Ja. Du får ta och carrya mig nu också. Han får gå in i Clicks box fight. Jag är från klappkast. Fortnite. Vi tog chatt in. Ja. Axel. Ska vi köra tack eller pump? Pump. Och vänta, shit. Nej, nu är ni väl ja. Så nu är det pump. Ja. Ja, då kör vi. Axel, ja, vi håller ihop, det är allt vi behöver göra. Och sen får du väl ta edita lite på dem. Vi kör alltid att kolla på mig. Jag? Ja, du skulle ha gjort det, men nu är det för sent. Han är visst Svett. Men döda han då. Ska jag döda Svett? Ja. Annars tänkte vi göra man. Det är nog för dem. Axel, jag kanske behöver lite hjälp. Nej. Jag håller på att fixa. Hello guys. Jag är Svett. Shit. Axel, jag är här. Jag är här. Du, Axel, jag är här. Vänta, den var hans, Backa. Du måste droppa den, annars kan jag inte ta den. I'm cracked. A carry. Det är bra att du måste carry mig. En dålig. Var den där Malmbas bra Axel eller? Vilken då? Va? Vad då för något? Va, Malmbas bra. Malmbox? Nej, Malmbas han andra grabben. Ja, det var han. Eller han hade svårt att edita lite på. Men annars var han bra. Ja. Men du är rätt jämna då. Så jag svettas sönder nu. Det är bra Axel. Jag carryar Christian. Ingen svettas sönder. Jag är inte bra Axel. Jag är sämst. Gör om. Vill någon köra build battle en gång i tiden? Inte nu. Bara en gång. Men alltså efter. Inte på väg. Så missar jag skottet också. Finish. Jag har kommit smått. Alltså det... Bra. Jag fingrade Svett i jag.
vi kanske borde switch. Ska jag hoppa över eller? Och då alla mot mig. Nej, alltså vi ja. Jag och Malm kille, Malm boss mot du och Benny boss. Ja, till boss. Ja, du måste göra något. Han är jättelåg. Jag är jättelåg. Han är svinlåg. Han... Jag är svinlåg. Amen. Christian. Okej, efter den här byter vi team. Så den som startar ändar. Ja, det var jag. Nej, den här matchen är slut. Det är ända, Christian. Va? Ända. Vad sa du? Ända. Hända! Klassen, Axel. Ändå. Vänta, vem var jag med? Benjamin. Ja. Så du switchar in... Du switchar till team 1. Och Malm. Mm. Kan du switcha till team 2? Okej. Och jag startar. Jag är. Men nu. Vad tog han vägen, den där killen? Vänta, vad hände med Benjamin? Men annars är det här jämna lag, tror jag. Jämna lag, Axel. Vem fick mest kills förra gången? Exakt, du carry. Stick, Axel. Shit. Oh, han tvånade fan på mig. Nu backar vi. Det var någon till grabb som jag minnas skulle. Killa, vi kör. Fortsätt köra. Han har ingen mick, tror jag. Men han kanske har det. Då får han med. Med andra grabben och har det på dig. Nu, där var droppen. Nu kommer jag för dig, lilla. Ta det L-et. Men det var inte pinsamt att du förlorade. Ja. Ta L-et fortfarande. Mannen, ta L-et. Ta L-et. Jag trodde inte båda var där. Han sköt en gång, så sköt jag dig en till gång. Ta helvet! Hallå, enda gamet, jag kan också switcha team. Vad sa du? Va? Det kanske blir rättvisare om jag switchar team fram. Okej.
Men du ska Axel två mot denna? Ja. Jävlar Axel. Fan, fel person. Nej, nu blir det mycket. Okej, en, den som startar en där. Kukpenis. Ja, det var jag. Va? Ja, det var jag. Starta då. Axel, ditt pulver, vi har ju redan startat grejen. Ja, men ända då, smarta. Smart huvud. Hallå, ska jag vänta? Nej, pan. Nej, tack Axel, tack. Short shotgun. En tactical. Tusha tack. Jop. Det är fett OP när man kör två mot en. Ja. Du switchar team Christian och jag switchar team. Vänta, chilla, jag kommer strax. Vänta, skjut. Vill du köra duo? Sorry, jag kör med de här just nu. Okej, jag switchar team. Nu får du switcha team, Christian. Christian! Var är Christian? Lukas? Ja. Hör du Christian? Christian. Eke dödar dig. Döda han istället. Varför kör jag inte bort? Du bara team va? Jo. Ja, bra. Nu är jag med den här man. Du ska fan klippa dig. Aldrig ta. Take the money. Sen kommer en big build battle efter. Snälla, en. Nej. Du, jag tror jag får bygga. Men jag suger i bort. Okej, det här är Christian. Nej, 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 jag missade ett skott. Jag missade ett skott. Alltså, det är svårt när man får en och sen tar han mig. Nej, jag är låg. Men mitt shotgun är ju sämst idag. Jag prickar för 30, annars missar jag. Fan, aim assist då, helt ärligt. Du har aim assist? Jag måste vara ihjäl. Alltså Christian, jag började nästan bli bättre än dig på förr. Men se på fan, jag hade ingen aim alltså. Vänta. Vem är du? Kör redan. Så. Är 50? Är du seriös? 50? Det är inte så mycket för en shot. Är båda ni no skins? Nej, han är inte. Jag köpte ett skin. Men det var för att det såg ut som att ni har samma skin. Nej, Axel, vi bildbattlar en gång efter. Nej, jag vill köra här. Det var jävligt. Nej, för mitt shotgun är ju besämt. Tackar dig fem. Jävlar. Christian! Sitt ner! Jag ska gå lätt. Du hade ett HP om du inte healat. Du lät mig heala. Det är det som är. Du får inte låta folk heala. Jag ska låta dig heala. Axel, kolla. Du måste tänka på vad andra spelaren håller tänker på i hjärnan. Som, jag stod där och höll editen för jag visste att du skulle edita ett fönster. Fattar du? Nej, toppen. Killa, det är lite svårt när man ska döda. Aj, så dansar på mig. Ja, men Axel, tänk på, försök tänka på vad andra spelaren tänker i hjärnan. Vad sa du? Jag slängde av mig headsetet. Ja, men du vet när jag dödade dig förra ronden. Eller förra. Du hade inte ju upp ett fönster. Visst. Mm. Det. Jag stod redo för, och jag hade redan rampen editad. Jag skulle bara släppa det. Och sen editar du upp. Då tar det bara någon sekund för mig att göra allt det. Jävlar. Fan! Kom tillbaka! Asså! Yeah.
Axel Lisi! Jag är bättre än dig, Christian. Ska vi köra en vän då? Nej, för en vän är du bättre än mig. Och boxfight ska jag bättre än dig. Jag kör aldrig boxfight, jag gillar. Nej, det blir fan. Kom igen, en bild battle, jag kör boxfight. Killa. Nej, jag ska alltså, det är jag missar honom. När jag skjuter den, och ska ta honom. Nej, jag behöver inte hoppa. Så kommer den till. Vill någon bild battle? Nej. Jo. Nej, jag backar på. Nu får du bilbata med dig själv. Chilla. Nej, jag backar inte så. Vilken bot Christian är. Psycho. Vilken den träff på dig? Psycho. Den är... Pjani. Min skjutknapp funkar inte. Men Axel. Fast jag vann. Kom igen Axel, en rom till. Okej, jag ska vinna den här. Men förlorar den här så får inte du ett så måste du ge mig en Vem talar du med? Killa. Vem talar du med? Om du vill. Ja. Ja, vad sa du? Aj, ja. Han galde dog. Nej, det var inget. Gada mig bara. Gada mig bara. Gada mig bara. Bra. Men Axel, kom. Ja. Nej! Tyst. Jo, om jag förlorar... Jag ska vinna med Axel. Då bjuder jag dig på en glass på macken. Okej. Okay. Okej, Axel. Om du förlorar. Ja, om jag förlorar. Jag gillar inte en vän. Jag hatar en vän. Men det är bild battle. Ja, en vän bild battle. Ja, exakt. Men du får ju någonting om jag förlorar. Så det är du som tjänar på det. Ja, men jag hatar dig. Jag är inte direkt bra på bildbattle. Vad? Du crackar upp 9500 meter upp i luften. Sen bara skjuter du. Axel, är du redo? Klass. Under 20 kronor. Bara pump. Bara guldig pump. Och grappler. Guldig Axel, inga hits. Bara guldig pump, inget annat, och grappler. Grapplar. Det är det. Ingen mer, okej? Okay? Ja. Hejdå. Kör. Hejdå. Vänta, jag fick. Vänta, vilken är vägg och vilken, vänta. Okej, okay, kör. Ja, är det redo? Någon gång. Det är sämst det här. Tror du att jag är bra? Ja, för du kör varje dag. Så det är skitbra. Han är direkt jättebra. Nej, och det är han som är riktigt bra. Varför? Försök komma upp. Jag går lätt på dig. Så det här går inte, jag livar nu. Men nej. Du kan 200 pump på mig. Det är redan lämnat. Kreativ. Ja. Vänta, grabben är här. Andra grabben. Nej, hur? Jag hoppas studsa. Kom, vi kör en bildbattle med Anbo. Du har inte liv, Axel. Men Axel! Oh.
verkligen. Ajo, ajo. Är du redo? Ja. Axel. Vänta, vänta, vänta. Vi gör det igen. Han kommer göra det igen. Vänta, kom, vi börjar om. Sticker ifrån. Oj, chilla. Om du gör det igen, då vill du inte att du kanske jag kan lära dig någonting du inte vill, Axel. Du jävlar, jag kommer borta dig. Vänta. Oj, jag råkar. Axel, bort med dig. Sorry. Axel, sorry. Tack för det. Ska vi också ta SMG och hela showet? Aj, krack. Ja, kom, vi kör. Axel, snälla. Hello. Det var ett varningsskott. Det var också ett varningsskott. Lilla. Oj. Skottet nå. Nej. Jag måste respawn. Vi kör Arsena. Hoppa in i spektet och kolla om det. Spectator mig eller Marcos. Mm. Jag vill döda någon. Bam. Bam, bam, bam. Jag kommer inte använda svaren till. Jag kommer bara använda en annan. Ja. Jag fixar inte. Du ändrar ju game. Det är ju det som jag trycker på den här reset-bilen. Hade vi någon sån där rischoklad för? Axel, skärp dig helt där. Okej, jag tar det snart. Jävlar, du spränger igenom allting! Ja, men Axel, skärp dig. Kom igen då, kör! Men du kommer ju bara trycka på knappen, det är ju inte så värt. Skärp dig. Skärp dig. Axel, skärp dig jävla. Sitt ner! På spår eller? Nästet. Bam! Sticker som det.
vad ni mot mig, jag känner mycket nej. Bra, okay. Hallå. Gopal här. Du andra pump in your head. Kör ni eller? Ja, vi ska. Du skjuter mig för. Jag kollar ju bara. Hej! Sluta skjuta då! Säg det när du går. Kan vi köra vår... Hallå, tjena Axel. Hallå, tjena. Hallå, tjena Axel. Tja. Nej, men hallå, kicka inte mig. Axel, hallå, Axel, tryck här. Nej, jag kickar inte dig. Ja, det. Axel, tryck här. Man kan flyga då. Jag vet vad man gör bara nu. Klicka på den själv då. Fuck, jag råkar klicka på den. Hallå, vad kör ni på banan? Hallå, vad kör ni på banan? Vill du köra creative eller clicks? Där dör du inte mig. Hallå, kan du köra B och E? Ja, men... Jag kommer till mig då. Hallå, jag kommer snart, jag ska bara gå ner och hämta en glas. Hallå, man bara... Vad gör du? Jag ska bara fixa ett puss. Vad ska du göra? Hallå, är ni B och E? Ja, det gick inte. Inte bara annan. Hallå, Bert, hallå, killar, Bert, hoppa inte. Varför, hallå, varför vapen man får använda? Vi använder guld. Vad guld, guldskar? Nej, bara guld i pump. Vill nå eller Axel eller vänta, är du Axel? Nej, det är inte. Nej, det är inte, jag är inte Axel. Love you. Hello. Hallå Axel, vart är du? Hallå Axel, jag är i BHE. Eller ska vi köra med, ska vi köra själva BHE? Ja, BHE bookfight. Men hallå, kom in i den här banan som de är i. Fan. Hallå, Axel, kan du komma in i den här banan de är i? Jajam. Men Axel, tryck inte på den här reset-bilden. Hallå, Axel, hör du på live? Ja. Oh. Vill någon en vän av mig? Ja, ja, ja. Det gör grabben. Den vän. Hallå, där är det. Hallå, Axel, sluta. Bara guldig pump och grappar om man ramlar. Okej, okay. Guldig... Eller? På... Hallå, får man, kan man ha de här luten? Jag bara grappar om jag ramlar. Okej, men det är lugnt, du kan ha grappen. Men för jag går ut så och det är handsyn. Ja, jag skiter i handsyn, jag gillar inte. Vänta, jag ska bara... Ett, två, tre, kör. Ja. Jag kör det. Hej. Kan du inte, Axel, kan du inte grabba mig? Ramla ner 24 timmar. Kom av. Jävlar, det var... Nej! Man drar in! Nej. GG, det var bra. Hallå Axel. Nej. Hallå Axel. Ja. Har du på live? Ja. Ja, hallå, ska jag också ha på live? Hallå, kom igen. Okej då.
Hallå, kan ni prenumerera på min kanal? Vad heter du? Vad heter du? Jag heter Gabbe93. Ja, vänta, jag gör det. Ja. Hallå. Hej du. Lukas. Varför? Jag vill vara friend med dig. Jag är ramlade ner. Jävlar, där var vi. Nej. Jag hoppar ner bara. Ska jag komma ner eller? Ja, om du vill. Ja, jag kommer ner en bit. Jag kommer till. Jag kommer börja då. Okej, Ramon, hallå. Kan ni döda? Hallå, sluta skjuta här. Hallå, hallå, vänta, jag ska... Hallå, jag ska bara snipa honom. Jag ska bara snipa honom. Nej. Hallå, sluta snipa eller sluta skjuta. Sluta. Alltså jag gick det nära ett skott på heavy. Ska vi teama jag och du? Vi teamar. Jag vill Axel och Kevin. Godnatt. Nej, jag ramlade ner! Men låt oss bara inleda, det är inte så trögt. Okej, vi vann med. Kom då. Hallå, kan du döda mig? Kan du döda mig? Hallå, sluta! Vem är det som trycker på knappen? Det är Axel. Inte jag. Nej, inte jag. I love you all. Jag sitter först. Kan ni inte grappla här? Hallå, kan ni sluta grappla? Jag blir svår. Vem är det här då? Axel, stick. Hej. Axel, stick. Kom igen, sluta ta det. Axel, det är inte kul. Hallå, det är inte kul, Axel. Nej, det är... Jag kom till ingen som går till va? Men jag har typ samma skin, jag blir förvirrad. Nej, inte samma skin. Kolla våra skillnader på våra skins. Det är inte så jäkla stor skillnad. Men jag vet, de är typ nästan samma. Alltså, kan du köra ett skit om det? Det är inte så många som vill vara med. Men jag skulle kunna. Han skulle kunna. Jäkla där var du. Yes. Nice. Tryck på knappen. Vad sa du? Han säger att jag kan inte. Hallå, jag vann. Vad heter du? Visst. Ja. Va? Ja. Nej. Jag åt så mycket fika. Ja. Wow. Lukas. Ja. Vi kör nosebox med en sniper. Sluta! Vad gör du? Det var inte jag. Sitta och på knappen. Jag klickar inte. Men vem är det? Är det han killen här? Jag har inte gjort det. Låt oss ha på. Hallå, inga trycker. Alla får kolla på oss. Sluta bygga och förstör. Jag försöker bara hoppa in i en annan mapp. Hoppa in i en annan mapp. Det finns noscope-mappar. Jag vill träna edit. Vad finns det?
Sök upp såna mappar. Jag har vänta lite, vänta. Har du en ditt mapp? Ja. Ja, nej. Ja, gå bak. Mambo sa. Okej, starta en som mapp. Så jag vill träna mina edits. Mina edits är för svart på vägen. Ja. Du säger this. Mickey, Mickey. Varför kan inte jag? Varför kan inte jag dansa? Här är 10 minuter på. Jag kan inte dansa. Kan du dansa? Ja, jag kan. Väcker mig. Jag låter dig. Kom du ifrån? Vart kommer du ifrån? Är de här studsiga sakerna? Ja. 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 Är du inne? Är du en... Hallå, du är ändå bra. Jag är inte redo på det. Okej, nu kör vi. Fast vi tävlar inte, vi kör bara så man blir bra. Ja, vi stänger av. Vi stänger av den. Vi stänger av tiden så vi kan öva lite först. Den är inte av, men... Jag fattar typ inte den här. Du ska bara dricka. Jag menar alltså vart man ska dricka. Åh, tribble edit, det kan inte jag. Vänta, chilla. Den här är bara byggd så här. Är inte du här än? Vad är problemet när man ramlar ner? Var? Bra. Åh oh, nej. Ramlar du ner helt? Nej, jag ramlar bara ner. Det här är jag. Du gömmer dig som bebis sa. Där är jag. Är du klar? Nej. Simsta! Hallå, kan ni låsa portet? Jag vet inte att alla ska jungla för tråkigt. Hallå, Abbon? Hallå, no, det är inte Abbon, det är Gabriel. Ja. Gabriel. Vad? Alltså, jag vet inte. Men när får Abbon spela? Jag vet inte. Men får jag vara med? Jag ska spela snart. Alltså, får jag vara med? Du får vara med. Eller få, Axel får han vara med. Ja. Ja, Axel, vet du nu du får? Okej. Nu klappar alla. Nu kommer klappa alla och säga abort. Gabriel, jag är säker på det här. Jag kommer inte köra mitt bästa. Men jo, kör din bästa, jag kör min bästa. Jag kör 1v1 mot en kille som är jättebra. Ja. Hallå, får jag en vänner den här nya grabben? Ja, han får. Eller om han vill. Ja, fy fan, låg är du? Fan, 19 HP. Hörrni, jag är inte bra på en bäst, det är därför jag tränar. Jag ska pickaxa dig. Är ni... Vill... Ja, jag kör bara här. Hallå, vad trycker på knappen? Jag skjuter den. Ja. Oh shit, vad är du? Vänta. Gabriel.
Vem är det du möter nu? Chilla. Okej, jag måste kamp. Laura, det tar 10 minuter. Men chilla, vänta, vi bygger inte ens grabben, chilla. Okej, kom då till mig. Aj, Gabriel. Valla, jag klappar fett mycket. Hej Gabriel, kommer du vara gullig nyfiken eller? Ja, jag vet. Jag gillar inte nyfiken. Jävlar. Vad fan var det som dödade mig? Det var jag. Hallå, du killen, ska vi äta på andra? Jag. Gabriel, jag matar dig. Vad heter du? Är det du som är Tujagi? Mm. Ja, det är jag. Hallå, får jag one by one med dig? Vänta, jag ska bara adda tillbaka dig. Vänta, vad ska man göra? Var ska jag? Okej, kör på. Hallå, okej då. 1, 2, 3, kör. Chilla. 1, 2, 3. Jag tror på 10 sekunder. Jag ska bara köra, vet du. Du kör din bästa, jag kör min bästa. Jag ska bara testa först. Du, vad heter du? Hallå, du killen som du addade mig nyss. Vad heter du? Christian. Hallå, Christian, det var bra spelat, jättemycket. Jag är bra. Tack. Jag bara kört i typ 3 seasons. Börja i köpte 2 seasons. Ja, men du är bra i dikta. Eller alltså bygga också. Vänta. Börjar ju chapter 2 säsonger. Precis, jag börjar säsong 4. Jag börjar i julas. Julas, men man kunde väl få skins i julas. Eller jag började i mitten av typ januari. Eller i början. Jag börjar säsong 5. Fast inte på, det är på datorn. Jag kör på kontroll. Det här är på kontroll också. Snyggt. Jag ska kolla hur lång tid det tar att göra hela. Jag har redan varit klar. Jag kollar hur du är editare. Jag börjar säsong 4. Jag har till och med buggit dem. För att Abbo buggit. Okej, hallå, får jag ha en bevannad dig? Jag har också buggit dem. Jag också säger. Ey, vad ser som att vi kör en normal fight, Gabriel? Du mot mig. Det är väl som en rum här. Ja, utanför mappen. Ja, ma. Kan ni göra high ground? Gabriel. Ja, full start. Axel. Ja. Alltså, jag ser... Åh, du har en gång för dig. Ska jag försöka bygga en kasse? Ja, no. Åh, du har inte spikat. Ska jag bygga en kasse? Då ska ni en vän. Aj, jävlar, men det där var roligt. Det där var roligt. Har du inte den där? Man får inte ha den. Hallå, nu man får inte ha den. Ja. Vi testar mot den här killen. Ja, men han är bra. Jag vet att det är dålig. Han är bra på high ground, inte och i ditt. Men jag... Du har 2 HP nu. Alltså din jävla. Hörrni, jag ska dra snart. Hallå, jag går för pickax på nu. Gå för pickax. Han såg någon Christian. Är han låg eller? Nej, han fick mig headshot. Ja, det där jag är bra. Nej, jag vill nog vara. Nej, vill någon vänna mig, alltså vill jag. Jag.
Okej, okay, jag kommer nu, jag kommer. Ja, okej, okay, vänta, när jag skjuter, när jag, eller vänta hörni, när jag dansar, då får jag, då får ni bumpa. Klara, Fargashan. Eller, Gabriel, Gabriel! Vad? Det gjorde fel. Han var ju där. Ursäkta mig. Hej! Okej, vad håller vi kör nu, vi kör riktigt. Vänta, hur gamla är alla här? Utan Christian, som jag vet. Är du någon då? Hallå, jag heter på podden Twitch AG0811. Jag är 9. Jag är 06. Nice. Jag är 07. Ja, Gabriel, testa. Chilla, Gabriel, Gabriel. Vad? Stå där. Chilla, stå där. Jag ska dra. Shadow streamen.